Rolf Lassgård, Helena Bergström och Lennart Jäkel är några av skådespelarna i filmen Jägarna som faktiskt har premiär ikväll på bio. Och här får vi i en bakomfilm vara med under delar av inspelningen och träffa skådespelarna som berättar om sina olika rollkaraktärer. Och dessutom så får vi höra regissören Kjell Sundvall berätta om hur idén till filmen växte fram. Vi rättar oss efter alla lagar som finns. Men han måste göra avsteg om han är nöjd. Då måste han göra avsteg. Då får han lov att ta lagen i egna händer. Med andra ord. Och så är det ju så också att när man hade... Vi som bor här uppe då är van att jaga. För att de ska inte komma många och säga åt oss att... Att de som kommer hit och säger att allt förstånd har fallit i deras huvud. Vi har mycket förstånd nu också. Alltså det finns ju någon slags gammal hävdrätt uppe i ju ensligare och ju längre upp i glesbygden du kommer. Alltså att ja, men du har ju ren och älg och viltet runt knuten. Va? Behöver du se botten i frysboxen så vissa hävdar ju att då har du rätt att gå ut och skjuta av när du vill. Va? Det är ingen jävla polis från Luleå eller någon myndighetsperson från Stockholm som ska tala om för dig när du ska jaga eller inte. Va? Och det här betraktas ju av många inte som ett riktigt brott. Det är ungefär som du lurar skattmasen i Stockholm och deklarerar smart. Va? Människan idag är ju ungefär lika primitiv som vi var för en miljon år sedan. Vi är fortfarande grottmänniskor egentligen när man rev åt sig köttbitar och köttbenen och sådär. Ja, tjuvjakten i sig kanske inte är det viktiga. Det är när det börjar bli en industri och så va. Lite åsanissejakt har vi alltid accepterat i den här bygden liksom. Idén till den här filmen har jag gått och burit på i 10 år minst. Och min ambition det har varit alltså att göra en alltså både spännande och otäck film och i en jaktmiljö där man blir osam så man får en konflikt om någonting riktigt. Va? Och blir man osam i en sån här liten bygd om jaktfrågor, då blir man helvetes osams. Alltså, jag menar, skjuter du en älg och den stupar på fel sida om jaktvårdslinjen, vad du släpar över den till, i skogen till din egen... Ja, men ni är ju dödsfiende för resten av livet. Byar bråkar om det, eller byar klyvs ju över sådana här saker. Va? Grannar blir ovänner. Jag ska skaffa fram 200 000 och lösa ut dig, sen kan du dra åt helvete. Jag skiter i vad de har gjort. Om 5 personer går ut i skogen och skjuter den sjätte så är det väl för i helvete planerat på något. Bevisa! Kan du bevisa det? Det är ditt fel att inte jag kan sätta dit dem där, inte mitt. Vi har alltid accepterat en viss form av åsanissejakt. Jag tycker att jaktvårdsföreningen borde utlysa en belöning på 20 000 kronor till den som kan komma med sådana upplysningar att vi kan få fast de här människorna. Vi får stopp på det här! Snart för tagning igen. Och så tar vi musikstart. Ljudband. Och tänk på att hålla upp nivån skådespelarna sen. Klar? Då säger vi varsågoda och börja. Alltså den är till 275 000. Karaktärsmässigt så har han väl det här lite rent dramaturgiskt och det klassiska lite västern-temat, den här ensamme mannen som kommer och upptäcker en massa saker. Men det är ju bara den yttre delen. Den inre delen är en man som söker sitt hem, sina rötter va. Och han kommer hem efter 20 år här och liksom allt, det bara stämmer va, känner han. Att liksom, han har möjligheten att flytta hem och tillsammans med sin bror. De stora förhoppningarna liksom startar det här livet här igen. Va? Hem till de raka, enkla människorna.
Jag är leds på folk som inte bryr sig. Jag flyttar hem. Nej. Ungarna är ju halvvuxna. Vad fan det... Kan det där, Jenny? Vad för några? Det finns en tjänstled här uppe. Får jag den så flyttar jag hem. Vad är... Vad fan är det du står och säger? Jag flyttar hem. Om du har plats. Han har dröm om att flytta hem och till de nära människorna, till alla känner alla, va? Och han blir en landsortspolis, alltså varva ner och börja fiska med brorsan och renovera sitt föräldrahem och sådär, va? Det här startar då jävligt bra, va? Och så sen så småningom så raseras det när han då som polis dras in i en tjuvjaktshärva, va? Och börjar rota i det här, alltså visar det så småningom då att framförallt alla grannarnas pojkar är indragna i det här som han känner sen de gick i skola ihop, va? Vi glömmer det här när oss åker vi hem. Hur ska jag kolla om man har licens på de här två? Har han inte det, vill jag aldrig se han stå hånflinad mig. Och det är det där då, alltså att jag var landsortspolis, va? Och gå på dem du känner, va? Och vilja göra husransakande, ta vapen av dem eller titta vad de har i fickorna. Alltså, det där är ju jävligt känsligt, alltså. Ingen får säga att det är någon härifrån som skjuter de djuren. Det kan lika gärna vara någon utifrån. Där! Man skjuter inte bara älg, utan man skjuter ju ren också. Och ren är ju samernas egendom. Alltså, det här är inte bara tjuvjakt, utan det är ju liksom stöld också, va? Men det är ju så att vissa då har gripits av, det handlar inte om den här så att säga husbehovsjakten längre, utan man kan sälja kött, va? Och dagspriset på köttet till en skjuten älg är 10 000 spänn idag. Och dagspriset på en ren är 3 000 kronor. Skjuter du 10 rena så har du 30 000 kronor. Ja, jag vet, vid Högved då var det alltid på det viset att vi var tvungna att ta bössa med sig. För fick vi en chans, om det då var ren eller älg, så var det att ta den. För att det gällde att få det så snabbt som möjligt. Och sen var det ju då att försöka snabbt få hem det där. Och det gick ju för det mesta bra utan att någon fick veta någonting. Men... Ibland hände det ju att någon har fått nys om någonting, och då var det ju att försöka tysta ner dem med en köttbit. Du ser på fan. En ensam polisman hävdar att det pågår en omfattande tjuvjakt här i bygden. De utpekade männen vill inte uttala sig. Det är elakt förtal, ingenting annat. Bara jävla ljud. Vi har allmänt känt att tjuvjakt förekommer. Men för helvete. Det är ju inte så här att man säger att jo, men är alla i Norrbotten tjuvjägare och håller på med sådant, så ligger det inte till. Det är ju ingen som tror det. Det skulle vara som om jag trodde att alla stockholmare är som de i Jönssonligan. Det tror jag inte. Jo, nej, men det var bra sagt. Jag tror inte det. Nej. Det, är, men, det här är en historia som är tillspetsad. Ja, den råkar spelas in här, men den kan lika gärna hända i Småland. Eller Värmland. Eller Skåne. Ja, eller Stockholm. Det är tjuvjakt på människor på gator och torg. En annan sort liksom. Ja. Den här inflammerade frågan har rivit upp djupa sår i det lilla norrbottniska samhället. Hon kommer ju från en större stad och ju kommer till den här bygden då med en slags också... Ja, hon säger att det är svårt att hitta vittnen eftersom alla känner varandra. Hon överhuvudtaget är fascinerad av den här liksom att alla är insyltade med varandra. För mig är det svårt att hitta någonting att väcka åtal mot just nu. Och det här med vittnen är ju svårt alltså. Ja, men alla känner ju varandra och det inkluderar ju också dig. Ja, men du kommer ju härifrån och du känner ju upp. Jag tänkte alltså då framföra det här till länspolischefen och
föreslå honom att jag skulle... Vad? Ja, att jag ska bistå utredningen tills det händer någonting helt enkelt. Menar alltså att vi skulle få honom att bli angivare? Bevis eller vittnesmål, det är vår enda chans, eller hur? Jag tycker den film, eller historien, är ändå väldigt fascinerande just där vad som händer när folk, när man blir rädda, när man sätts under press. Och det är det som trappas upp då i det här, hur de här jägarna tappar på något sätt hela förankringen till verkligheten. En cirkel som börjar komma igång utav det här är ju att till slut kan man inte dra sig ur den här och det blir bara värre och värre, va? Allting bara, moralen och allting blir bara mindre och mindre. Men så där som man, när man har väl trampat över tröskeln till eländet, så finns ju liksom ingen återvändo, eftersom jag menar, då är det ju det med familjen och jobb privat så där. Jag menar, det är fullkomligt väck alla spärrar. Mm. Bara för att inte bli avslöjad. Och jag tror att om man alltså blir tillräckligt desperat eller trängd i ett läge, man brukar säga även en råtta biten när du trycker mot väggen, va? Vi har fått så fin främmande. Ja, slagsmål kan ju uppstå på olika sätt. Jag menar liksom hur man gör en sån scen, va? Men i de här fallen, det är det samma synsätt har vi haft på det här också, va? Att vilka två är det som träffas? Jag menar, att liksom utifrån deras psykologi, va? För ett slag är ett slag naturligtvis, va? Men jag menar, det viktiga är ju vad som sker mellan de här två människorna som gör det. Och där har vi tillsammans då med en slagsmålskoreograf och försökt få ihop detta och diskuterat det genom liksom ganska ingående. Hon har visst en kallhamnad syn, men hon är här för att arbeta. Hon är väldigt så där konkret och klar med det. Men sen klart så händer en massa saker som inte hon har tänkt sig. Inte vad jag kommer ihåg. Vad används den här lokalen till? Ja, vi flår och styckar kött där, väljakten på hösten. Sen är det klart så har vi en annan fest här också. Du kan se lust att komma. Förlåt? Jag vill ha en stark, liten tjej som kommer upp till Norrbotten och stövlar in i sina pumps, va, och en liten dräkt eller något sånt där. Hon ska inte alls passa in i den här mansvärlden med rutiga skjortor och jackkläder och sånt där. Hon ska vara så jävla fel som det går. Det kanske lilla polisfröken skulle gilla. Bli knullad på riktigt. Eller vill du dansa först? Jag betvivlar att du duger till att knulla mig på riktigt. För sån fantasi har jag nog inte. Om du ens kan stava till det ordet. Ja, men antingen så tar man undan de här som man börjar upptäcka att vi håller på med något olagligt. Ja. Eller så åker man dit själv. Kalla mig inte hora, va? Kan jag gå så? Nu är det inte så hårt. Du kommer högre sen till planen. Det får du göra. Visst, jävlar alltså. Och en dag ska alla få se. Du kallar mig inte det. Jag vet precis vad. För det är liksom... Alltså det värsta man kan säga. Hora, hora. How much? How much? Mm. Så hon blir jävligt arg där alltså. Okay. Bra, men det kommer. Vi satte in flera annonser. Vi gick till fotomodellagenturer och vi gick till andra agenter och liksom jag träffade säkert 50-60 tjejer, eller mer tror jag, av olika asiatiska ursprung. Det var menat att hon skulle vara thailändska från början. Kalla mig inte hora. Ja, vad fan är du då? Jaha. Det lilla lutret sitter inne här, va? Vad fan gör du med hunden då? Vad har du på med, va?
helt plötsligt dök hon upp när vi nästan hade börjat tänka oss att ta hit en engelsk, thailändsk tjej eller att dubba henne. Så dök Edita upp i sista momangen och det var någon arbetskompis som hade övertalat henne att svara på den här annonsen. Jag var väldigt, väldigt misstänksamt. Alltså, efter jag har varit och inte tro på folk och sånt, så tänkte jag verkligen som kom, alltså det här är någon porrfilm. Nej, kolla här. Känner du inte igen? Lägg av, säger han. Oh. Annars. Oj, vad rädd jag. Hörde ni gammal? Annars var jag. Vad tänkte du göra? Det är det jag har velat visa, men stark invandrare som dessutom måste vara då thailändsk eller filippinsk tjej, för de här kvinnorna utsätts alltså för såna jävla fördomar i Sverige eller i övriga Europa genom så att säga herrtidningar och porrfilmer och liksom sexresor och så vidare. Alltså, jag menar, att leva här för dem, det är vad jag förstår ett mindre helvete, och det tror jag Edita kan berätta mer om själv. Alltså, va? Ja, jag sitter i spärren och ja, det är någon, man säger, arbetskamrat som ska, det säger, avlåsning för att han ska gå på, alltså han slutar och jag kommer och jag jobbar som med skiftjobb då. Och vi brukar vara där två stycken. Jag vet inte hur han känner, han var upphetsad på något sätt, så kom han då med vår stationsnyckel. Och så sa han, sug den här. Så sätter man i munnen så är det helt fel, tycker jag. Va? Man blir verkligen arg, så tänker man att man är trakasserad. Det här är sextrakasseri, om man säger så. Han kan aldrig göra den här på en svensk tjej. Men varför just en filippinsk tjej, va? Att liksom, varför är det så jävla lätt att liksom ta en filippinsk asiatisk tjej, att man kan fråga dem på någonting så här, man kan göra till och med, man kan ha sex, trakasseri och sånt, va? Så, ja, det är förnedrande, verkligen förnedrande på något sätt. Och jag lovar att jag är skadad på något sätt, att jag tänker så dumt mot andra, fast att de är ärliga. Är jag verkligen med, tänkte jag. Ska jag verkligen göra den här? Och jag har skrivit på kontraktet. Det är sådana här frågan. Tänk om de inte gillar mig. Tänk, allt sådana här negativ, det mest negativ. Och jag har ingen aning. Liksom, kameran och sådär. Jag är inte utbildad, tänkte jag. Sådär väldigt pessimistisk på något sätt. Så det kändes, jag var väldigt, väldigt nervös, om man säger så. Väldigt nervös. Här plötsligt smäller det till i solen och då har vi inga ljusmöjligheter kvar. Alltså. Göran, hur ser solen ut? Kommer den liksom? Det är en molnbank där, det är en molnbank där borta. Den går ner om ett tag. Alltså. Okej. Okay. Kamera klar. Kamera klar. Stilla då. Klar. Varsågod och börja. Du tänker flytta hem igen? Efter jul. Kanske. Och sen den där jobbiga scenen att vi ska pussas och sådär. Tycker jag att många blir svartsjuka för att jag hade, vad heter det? Förstår du det? Rolf, han är så sympatisk. Alla älskar honom. Så jag kommer att ha rätt att pussa honom imorgon. Så många tagning bara fy. Tack. Det gick jävligt bra, tycker jag. Alltså, ja. Varsågod att börja! Men när Erik börjar drivas ut ur samhället, va, när han har gått till pressen och stort sett angett hela samhället, så får han ju alla emot sig. Va. Och plötsligt så nästan, de driver sig nästan tillsammans. Va. De hamnar i en slags öde ö där. Och finner en gemenskap som går över till
till en viss kärlek, va? Nu vrider sig farsan i graven, det kan du ge dig fan på. Ja. Ett jävla kinesluder hemma i köket. Vad snackar du om? Gå och lägg dig. Ska hon bo här nu också? Ska man behöva se henne varenda jävla dag? Du föll, gå och lägg dig. Snart är väl hela jävla sotfullt. Va? Herregud, men ta hit lite zigenare och kosovalbaner och negrer så gör vi om skiten till flyktingförläggning. Jag vill inte ha en hora i mitt hus! Kalla mig inte hora! Men vad fan är det då, jävla filippinluder? Sekunder innan filminspelning, alltså när man klappar så där, så våra ögon möts. Och då kändes hat på varandra. Men det var verkligen att han var verkligen Leif och jag var verkligen Nena. Okej, nu ser vi det genom kameran. Det är en sak att liksom vara någon polis som driver en linje och kallhamrat bara går. Men jag menar, det är den här känslomässiga delen också, va? Att handla utifrån så. Och detta går ju aldrig att få ihop, va? Han får ju aldrig ihop det. Och det är det som är katastrofen, va? Fröken, men lyssna på mig. Vill du det med jag? Vill du? Vem är denna? Britt. Barn. Filmen har ju tagits lite grann i sjok, va? Den har gått in i de mörka sjokerna. De ljusa sjokerna och det var liksom in och ut i tunnlar hela vägen. Kjell sa, ah, det gick bra och nu är det slut, typ, och massa champagne. På något sätt kände jag ledsen. Det kändes lättare sagt att det var som där Cinderella dream, alltså askungen. Att hon hade haft roligt och sånt och jätteskojigt. Sen plötsligt tog det slut då, efter klockan 12. Den här filmen har man då försökt göra alltså, på riktigt, va? Så att man liksom dels identifierar sig med de här människorna, älskar dem, tycker om dem. Och när de sen börjar utveckla och blotta de här alltså, sidorna, man börjar bli desperat så att man alltså, börjar använda våld, inte bara mot djur utan mot andra och de man älskar mest. Det är då det blir riktigt obehagligt.